Hejsan Gaute. Hej. Berätta, vad ska vi göra? Ska hoppa I fallskärm. Ja, vad är anledningen till detta då? Du har alltid haft lust att hoppa. Ja. Och så fick jag till jul I gave, julgave av min sambo, Katrine. Oh. Ja. Hur ska vi tolka det egentligen? Gavekort. Nej, vad kan vi säga? Nej då, men blev väldigt glad när jag fick den gaven. Ja, det tror jag på. Ja. Ja. Så jag har sett fram till detta och så ska vi på hyttetur idag, vidare upp I Rendalen. Du gjør det bra, du. Ja, passer det perfekt å stoppe ja. Her og flying start på helgen. Vad kul. Ja. Herlig. Vet du hvor høyt opp vi skal? Var det 4000 meter? Mm. Ja. Slenger oss ut, faller fritt I 40-50 sekunder. Ja. Öppnar fallskjermene og lander her bakom. Ja. Det låter bra, det. Det låter fint. Då kör vi bara. Ja. Hard time forget it, even harder forget it. Before you do, son, you might regret, friend.